Tolle! Jag tar hand om någon fråga. Fråga! I mars 2021 trängde sig två poliser in i en lägenhet i Landskrona efter att en kvinna larmat att hennes man var kraftigt berusad och skrämde henne. Men hon påpekade att han varken var våldsam eller hotfull. Efteråt rapporterade poliserna att mannen hotade att döda dem. Men en övervakningskamera i bostaden visar det som verkligen hände. Efter att ha handfängslat och sprayat mannen med pepparspray hittade poliserna på en anledning till gripandet som saknade lagligt stöd. Tidigare dömdes de två poliserna till ett års fängelse för falsk angivelse, olaga frihetsberövande, misshandel och hemfridsbrott. Och nu slår hovrätten fast den domen samt att de ska betala 100 000 kronor i skadestånd till mannen. Ingen av de två männen får fortsätta att arbeta som polis.